Okej, Tricke. Så fort du ser någon, ja, så dänger du till så hårt du bara kan. Okej? Okej. Okej. Bra, Tricke. Bra. Men inte mig, okej? Okay? Inte mig. Okej. Okay. Okay. Bra, Tricke! Bra! Tur att vi är här och kan rensa skogen från rövare. Han skulle just anfalla dig och munken. Är du dum eller? Det är Jona, runbäran. Heliga Maria! Vad är det? Heliga Maria, det är någon porrrulle han prenumererar på. Pinigt! Kristna tvättar oss 2 gånger om dagen. Va? Tvätta oss? Det är skadligt, man kan bli... Vad heter det? Ren! Precis, man kan faktiskt bli ren. Era kärringar! Va? Jag har faktiskt varit ren en gång och det var inte så farligt. Man blir skit igen sen. Åh! Oh, det var skönt. Sådär ja, din tur, potthuvud. Sett en fruktansvärd bärsärk vid namn Tycke Mörbult. Han är ungefär så här lång, helt tokig och mordig blick. Hövding Lillsnorre, Tycke Mörbult väntar på dig vid barnavdelningen. Vad håller du på med? Skulle du dricka mjöd, Tycke? Du vet ju hur du blir. Suki, skrammas! Ursäkta min bärsärk, han är bara lite full. Han har varit nykter så han har slagit ihjäl dig. Ursäkta! Du, min bästa man. Jag vill att du lika snabbt som Odens rännskita letar rätt på gubben innan han är i kalla. Runar! Du är min näst bästa man. Sådär ja, nu var det fixat. Jag har satt mina bästa män på att hitta din gubbe. Och där är du ju, vilken tur vi har letat efter. Vilken tur! Jag fick honom Lillsnorre! Bra, Tycke! Sigrid, varsågod, din man är tillbaks. Cassandra, kom nu, båten går! Vakter! Vakter! Ta fast dem! De har stulit den heliga skatten! Mormor, håll säften! Tycke får inte skallen av allt satt. Tycke vill mörda och slåss. Vad är ni för barbarer här på landet egentligen? Jag sa ju förlåt, ju. Runar, skulle inte du vakta tanten? Det är ingen fara, jag bad Tycke ta hand om henne. Tycke! Nej, Tycke! Nej! Är det Styrbjörn? Ja, jag tror faktiskt det är det. Yeah. Ja, det är det. Aj, kolla. Yes. Hålla. Jag har i alla fall hjälpt dig att tömma dassen. Och nej, jag snubblar. Tycke!
Tyket om hon är arg. Era sveahyttar, det är dumma. Dumma. Vad är riktigt sant då? Att ni midgårdar är de dummaste idioter till vikingar som någonsin har skådats. Tyke inte dum. Just det, jag glömde Tyke, vår bärsärk. Wow, Halda, vi är framme! Nu plundrar vi! Runa, vi är kvar i byn. Hur dum kan man vara, Tyke? Tyke inte dum! Toppfäktning! Ja, vad är det med det då? Inte kan fäktas med toppar. De är alls för fladdriga. Vad dum du är, Tyke. Men, jag menar inte dum som en jävla gris, utan mer dum som är lite lätt. Halldum. Kanske inte alls så dum. Tyck inte dum! Trälarna sa att du är dum i huvudet. Bra, Tyke! Snyggt! Det gjorde inte ont. Tyke, han sa att du är dum. Ja! Tyke inte dum! Det är stort. Det bevisar att jag i alla fall inte är lika dum som Tyke. Tyke inte dum! Han vinner ju bara när någon säger att han är dum. Tyke inte dum! Som har blivit stum. Tyke inte dum. Va? Har jag sagt det kanske? Vadå? Att du är dum. Känner ni varann? Köns huvud! Du har ju sabbat allt! Det var inte jag, det var Tyke. Skyll inte ifrån dig på Tyke. Vad är det med Tyke? Halda säger att du är dum. Irritera mig det minsta. Så dräpig. Förstått? Okej, grabbar. Han menar det. Ingen säger ett skit nu. Inte ett ord. Fattar ni det? Ja. Oh. Men så käften så ju! Ni måste vara bland de största dumskallar som jag någonsin skådat. Tycker. Han menar mig. Lillsnorre är dum i huvudet. Kolla, helt ihåligt. Tyg! Ni är innavlade. Du! Du är dum! Och du är dum! Och du är också dum! Men du slår vid Lokes ballar alla rekord. Du verkar ju född i räven på en järndöd gris. Så dum som du ser. Tyke inte dum! Du har dödat oss alla, Tyke!